Simma är här igen med sitt älvhorn och har en flaska här, Castelnau Reserve Brut. En skumpa som har legat, en standardkuvé så att säga, som har legat med gästfällningen i 6 år. Det är ganska ovanligt, jag menar för en utan årgång och för det priset under 300 kronor. Så det är vad jag tänkte prova nu. Färgen, det är väldigt mycket färg. Ser gul ut. Ja. Brödig, rund doft, riktigt utvecklad och allt det där som händer när det ligger länge med gästfällningen. Mycket härlig doft. Små, kvicka bubblor. Mm. Frisk och fräsch. Härligt stram syra. Och fortfarande smaken väldigt brödig och utvecklad utan att vara platt. Utan väldigt rik och rund och stram, hög syra. Jättegott. Champagne Castelnau. Men det var inte bara det jag hade på hjärtat. Utan det är så här att jag glömde ju att prata om småpartier 19 maj. Så att om det kanske möjligtvis finns flaskor kvar, så kan jag i alla fall varmt rekommendera Dutch Blond Blanc 2010. Väldigt elegant och både fruktig och kalkig i doften. Hög syra och ganska knuten än, så att den här får gärna ligga några år i förvaringen och mogna på sig. Men det är typiskt den här dödsstilen med den här elegansen och samtidigt stringensen i helheten. Från Bodega Catena Zapata i Argentina, ett av deras högre prestigeviner då, White Stones, men jag ser här den släpps ju bara i 60 flaskor, så det är möjligt att den kan vara slut nu då. Men White Stones från 2013, mycket stenmineralig i både doft och smak, och syran är där, men den är väldigt väl integrerad i helheten. Torr, rak, precis och lång och inte än förlöst, så att den bör också läggas undan och lagra lite så den mognar till sin fullkomlighet. I 60 flaskor också, så det är möjligt att det är slut. Hirsch Vineyards Estate Chardonnay från 2014 och mycket bra struktur. Ett härligt bett i eftersmaken, mineralig och lång. Texturen är silkig och krämig. Och mycket av de här skogiga och champinjoniga doften. Komplex. Riktigt komplex vin. Drick eller spara några år. Underbart. Jättegott. Jaha, det var ju det, och då kan man ju bara hoppas kanske då att det var kvar. Just det, min favoritproducent i Gattinara, Travaglini, släppte då 19 maj en Gattinara Reserva från 2011. Och det här tycker jag verkligen, budget Nebbiolo, mycket vin för pengar, koncentrerad, komplex och samtidigt elegant och balanserad i strukturen och de här rödbärga tonerna såklart från Nebbiolon och medicinala toner, skogiga toner. Yes! Det var som sagt 19 maj, men nu går vi över till juni och då släpps det ju sånt här, ja, den här fast sortiment från och med juni. Och det är ju i större då kvantiteter, större volymer. Och här ett jättebra vin, budgetvin från Rioja. Det är inte så ofta som det släpps vita Rioja på bolaget. Och det kan vi vara glada för att de gör nu. 2006 Reserva. Och den kostar bara 149. Det är ju fantastiskt pris på detta vin.
Doften är såklart utvecklad och väldigt smörig, kola, karamell, honung, sådana utvecklade toner. Hög syra, mogen smak också och fattas kanske aningen komplexitet i mitt register, men för det priset så tycker jag fantastiskt vin och jättebra till mat, lilla fina fisken då med någon smörig sås, blir det perfekt. Så den är stor varm rekommendation. Släpps också en Pessac Léognan från 2015, ung då, då. Mineralig och sådär vulkanmineralig nästan. Lite rökighet, frisk och fräsch, koncentrerad och lång. Och den här är ju ung såklart fortfarande och stor lagringspotential. Mycket schysst vin. Det släpps en Rosso di Montalcino. Och det är ju betydligt lägre pris än en vanlig Brunello di Montalcino. Den här ligger ju, lagringsreglerna är ju kortare för en Rosso. Och därav också billigare pris. Oftast också de yngre rankorna då som inte har nått den här komplexiteten än. Men väldigt sådär, man känner igen stilen från Brunello. Den är väldigt urtig, tebladig och körsbärig och medicinal. Tanninerna, medeltanniner och finstilta tanniner. Bra och mycket vin för pengarna. Verkligen. Schysst vin. Ja, och sen har vi faktiskt två ejler som jag vill gärna rekommendera också. Rådanäs ekologiska pale ale. Mycket tydlig ale-doft med persika, den här fruktiga stilen. Och smaken maltig, humlig och medel plus beska. Och gillar man beska och ale, köp det här. Mycket, mycket gott. Och även en annan svensk ale, Poppels West Coast IPA, Indian Pale Ale alltså. Och också väldigt sådär ejlig, fruktig och persika och lite ensilage ton också i doften. Och mättad och krämig smak och faktiskt också här medel plus i bäskan, lång smak. Det är supergott om man nu gillar den här stilen på öl. Det var alltså fast sortiment från juni. Sen är det faktiskt också ett småpartisläpp den 9 juni. Och då har vi von Bol, den här tyska producenten med sina fantastiska Riesling. Och nu släpper de en Riesling sekt som är ren och fruktig med Riesling karaktär och faktiskt en aning brödighet. Frisk, hög syra och stram i stilen. Lätthet och elegans. Citrustoner. Mycket gott. Det är bara att dricka. Och sen släpps ju här faktiskt en till döds från 2010. Men det här är inte Blanc de Blancen utan det här är en Brut Vintage. Och ren och smal, sublim fruktighet. Ung och spröd i smaken. Mycket läcker. Det är aning mognad men jag tycker absolut att det är jättegott att dricka nu. Men det här har lagringspotential. Absolut. Rent och eterisk i avslutningen. Rafael Palacios i Valdeorras i Spanien. Här kommer den en av prestigevinerna, As Sortes, Valdobibay. Och fatig, knallpulver fatig och faktiskt burgundisk i stilen. Citrustoner, gul frukt och även persika. Hög syra och välintegrerad i helheten. Mycket koncentration och ännu oförlöst tycker jag. Den är väldigt stram och smal. Eterisk, så den bör lagras för att nå sin höjdpunkt och visa allt vad den verkligen har under den här
höga syran och lite aning omognad än så länge. Ja, just det. En Bon Premier Cru Claude Cochereau från Louis Chadeau. Som är väldigt trevlig nu. Och den är bara att dricka, även om den kommer hålla många år till. Men den är lång, elegant. Mycket jordmånig, mineralig och bärighet, kalkig och lätt och elegant i smaken. Verkligen utvecklad och jättebra att dricka nu. Gott, väldigt gott, läskande syra. En Bardolino, Tacchetto Bardolino Classico. Precis så som jag tycker att en Bardolino ska vara. Den är lätt och den är bärig och enkel men tilltalande. Så servera gärna en aning svalare än vad man brukar servera röda viner. Mycket gott, röda bär och härlig hög syra och mjuka avrundade tanniner. Det här ska verkligen, det är ett enkelt vin, drick, jättegott. En annan druva, eller inte en annan druva då, men en druva som heter Dolcetto, också från Italien då. Och Dolcetto di Dogliani, som är en av de bästa då appellationerna för just druvan Dolcetto. Typisk bärighet i karaktären och stram, hög syra, fin tannin som ramar in. Så ganska stadig tannin. Men helheten är balanserad där mellan de olika komponenterna av syra, tannin och fruktigheten. Mycket, mycket gott. Gillar, gillar. En annan appellation i Frankrike så heter den Chinon i Loire-dalen. Och gillar man de här vinerna så är det här verkligen budgetvin. 150 kronor för ett mycket, mycket bra balanserat vin. Bärig, typisk urtighet och smal och slank stil. Och det här är härliga syra och fina tanniner som inte är sträv utan inramande. Jättebra Chinon från Charles Chauguet som är ju en av höjdarna kan man väl säga i just det området. Precis, ja. Det var dem. Men sen hade jag faktiskt också en bärsa här på också juni. Och det är Sankt Eriks APA, American Pale Ale. Också då svenskt öl. Och tydlig, typisk ale-doff med alla det här persika och fruktigheten. Men också en ton av choklad bakom det här. Mycket humlig i smaken, smakrig, mustig och även här i smaken en aning chokladtoner blandat med de här persikotonerna. Maltig och en härlig beska. Ja, det var allt för den här gången och det finns ju som sagt väldigt mycket, mycket, mycket mer än det jag har rekommenderat såklart. Så att juni bådar gott. Från både det lilla släppet och det fasta junisläppet. Skål! Älgonet? Jag glömde bort det. Det är mycket annat för här. Vi tar hand om djuren och älgonet.